12.05. Då Lena försöker beräkna värdet av uttrycket 2xy. Där är uttrycket där. 2xy streck. Eller dividera med x är därmed 2y. För x är lika med 6 och y är lika med negativ 3. Med sin räknare visas error i räknarens fönster. Förklara varför. Ska vi kanske titta på vår miniräknare då. Men innan dess så ser ni här att jag har skrivit värdena på x och y. X är lika med 6 och y är lika med negativ 3. Jag ska ta fram nu. Jag har skrivit redan så att det blir inte så lång tid. Så ser ni här 2 multiplicerat med 6 multiplicerat med negativ 3. Dividerat med 6 är därmed 2. Multiplicerat med x är lika med negativ 3. Om man klickar den. Enter så får jag mathematical errors där. Varför det? Det var en fråga. Därför att om jag sätter in den här värde. Så får jag 6 är därmed 2 multiplicerat med negativ 3. Så ser du att jag får 2xy dividerat med 0. Och vi har sagt innan nämnaren får inte vara 0. Det är den som är varför det blev 0. Det blev error då. Den visar error. Därför att nämnaren blev 0.